Försvann också. Fan, försvann i Marie. Jag stannade där. Han sa jag nödsel. Han sa jag nödsel.
för lånar oss. Den här lånar. Jag kan inte sitta och spela runskit samtidigt. Jag går inte. Jag kan inte sitta och spela runskit samtidigt. Jag ska bara stänga ner runskit här. Snoppe. Va? Nej! Jag ska göra någonting som har fyllt. Ska jag låna här eller vad? Sen då? Köra med ratten, det ska du göra. Klämmen. Jag springer runt här. Springer alldeles mycket. Vad har du lånat nu? Gud, som är bra. Jag älskar det. Vad har du gjort? Klantgrejer. Vilken har du lånat?
you know what I mean? I don't know the answer. I don't want to hear. I don't want to talk to you. I think you're right. Bostadsmarknaden och värmeverk. Tänk om det är Gå med kontrollen. Yeah. Stopp nu! Se!
son los guerreros. God. Speaking in their hand, speak up as well. Controlamos.
Så vilket var fel för att det fanns något. Fittknuppan. Det är lätt att lägga på själv. Så det var att ta massor på en gång, men det gick ju.
sälja halv. Sen landade jag kontrollen när jag styra gubben med. Upsi! Jag är för stark, för stark. Knuffar ut dig. Så gjorde man, ja. Jag behöver upp här uppe. Så gjorde man, ja. Säljer man halvbanorna? Tungt lasta med här. Fick den. Lass den till här. Fotmassage. Åh.
lite styrande med ratten, kontrollen. Ha en RuneScape som bakgrundsmusik. Det låg inget bra. Stop. Gick ju. Nice, gick. Det här kastar jag. Vända på den här. Vända på den här.
Ond gyfala a tŵn a hal yn bol yna. Nice. Perfect! Dwi'n mynd o fe yn meddwl hwn hefyd. Dwi'n mynd o fe yn meddwl hwn hefyd. Fan. Fyd cwgyn. Bwyd o fe yn meddwl hwn hefyd.
inte röra sådär. Det kommer att spänna, det finns inga spännband man gör. Spännband ska vi göra. Det är mycket lättare att styra ratten.